er som är välkomna tillbaka till en ny Wish Haul. Jag såg att ni bara döälskade min senaste Wish Haul, alltså min första, och har ni inte sett den så finns det länkar till den här någonstans. Eller kanske sluta videon, vi får se. Men jag har beställt hem en, eller jag hade ju beställt hem som jag sa hur mycket som helst då, men det har trillat i brevlådan idag. Så att, inte idag, det har kommit under en sporadisk tid. Men jag tänker att nu ska vi öppna grejerna. Och jag har massa paket. Ah, det är massa mer här. Åh gud, jag är så lycklig. Det är någonting väldigt satisfying med att beställa saker från Wish. Jag vet inte varför, men jag vet inte vad vi ska börja med. Åh gud, så taggad. Vi kan börja med den här lilla jäveln. Vet inte alls vad det här är för någonting. Det är så kul för att man glömmer oftast bort vad man har beställt. Och sen, och sen bara för hem det, så bara så här såg den inte ut. Va? What is this? Det kanske visst såg ut så. Hör jag ner någonting här? Jag har beställt hem en röd ögonskugga. Jag vet, smink som har köpt. Okej, då kan jag sätta den här i en annan palett. Bra! Wish! Den var ju inte dyr, men ändå. Ja, skitsamma, det är röd ögonskugga. Det var mycket mer burgundy röd. Röd när jag liksom beställde den, och så är den inte alls samma färg som man tänker när man får den där. Men jag tänker att we can. Vad är det med mig, mitt språk idag? Den ser ju någorlunda ut. Frågan är om det blir liksom så här när man bländar den. Gud, nu kommer jag vara röd på fingrarna. Nej, den här verkar vara jävligt bra pigmenterad. För jag tycker om att använda rött. Eftersom jag har gröna ögon så är det röda skuggan man ska satsa på åt det hållet. Så jag ville testa, för jag tycker inte att jag har den perfekta röda skuggan hemma. Så att lite sminkningar med den här, får vi se om den är bra eller inte. Det här är som julafton, hörni, i förväg. Alltså, tycker ni att videos är roliga där man öppnar ett paket och man typ inte vet vad det är för någonting? Eller typ har vi två? Jag beställde en och jag fick två. Betalade jag för två? Nej, det här måste jag gå in och kolla. Ah, det var två stycken. Fan vad nice. Om ni undrar vad det här är, så är det här små lite typ så här. Åh, söta. Vad nice, jag fick två. Men det är så här. Om man ställer in typ en mikro, vad säger jag, en tallrik i en mikro och liksom ska ta ut den och det är varmt, då kan man liksom ta den här och klämma fast tallriken så, utan att bränna sig, för den här är gjord i någon form av silikon. Så fick jag två stycken. Det kan också kanske vara bra till plåtar, jag vet inte, men de här ska väl utforskas och testas. Det är så här man gör när man är liten, mamma. Vad i helvete har jag beställt? What is this? Va? Nej! Det var det här är. Oh my god! Jag tror inte jag har beställt den här färgen heller. Men det är ögonfransar med LED-belysning. Fan! Nej! Är den... Vad de ljuger? Det ska vara LED eyelashes. Men det kan jag lova att det är det inte. Det är liksom, alltså, det är som en liten lampknappsgrej till ett par LED-lampor som jag sen ska fästa och sen sätta mina fransar på. Ska vi testa om det funkar överhuvudtaget? Jag fick ett batteri i alla fall. Det är alltid något. Hur fan får jag... Har någon beställt såna här och hur funkar de? Hur får man på dem? Hallå? Vad är för skit jag beställt? Hur? Åh! Ska de blinka? Nej, vilket jävla skit. Nu! Oj!
Vi kan ta den här. För det här vet jag faktiskt vad det är. För det är det enda. Jag beställer ju inte kläder från Wish. För att beställer man liksom i typ så här 10XL så får man ändå hem en extra small. För att det är så. Storlekarna funkar. Så att för mig skulle det inte funka. Men. Ser att det skiftar i färg och det är liksom gjort en massa paljetter i och med det här kuddfodralet. Jag vet inte om det var den här färgen beställde, jag tror det. Så ska man liksom kunna byta färg eller byta håll. Oh! Det funkar. Jag kan göra kudd. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Om ni ser, men ser ni, jag kan liksom så här. Åh, gud, det här var verkligen, jag trä på den här en kudde. Okej, hörni, jag var tvungen att, men gud, nu har jag fastnat. Jag var tvungen att fylla i kudden med kläder för den där kudden fick inte plats. Hallå, vad nära, kolla. Åh, gud, vad svårt det här var. Vill ni ha massa videos där jag går loco i hela lägenheten? Alltså ni vet hur mycket jag älskar julen och hur mycket jag älskar att pynta. Och nu har jag en hel lägenhet att göra vad fan jag vill utan att mamma bara, nej, så får du inte göra. Alltså jag vill ha så mycket saker. Alltså det ska vara typ jobbigt att komma in här. Vill ni ha sådana videos så ni jättegärna kommenterar och likar den här videon så vet jag. För att vill ni inte ha det så tänker jag inte liksom lägga massa energi på att göra sådana. Det här kan vara det bästa köpet jag någonsin har gjort på Wish. Jävlar vad satisfying. Vilken bästa visualen. What is this? Oh, ja, jag ville bort det här. Det här är, den här hade säkert sett 1000 gånger förut. Det här ska vara, nu hoppas jag att den funkar, annars blir jag jätteledsen. Hörrni, det här är helt magnifikt. Så ska du få se. Åh gud. Oj vad gult det blev. Men vet ni vad, jag kan ta selfies ändå. Tada. Åh gud. Jag tror inte ni förstår. Det här kommer bli så bra. För att alltid när jag vill ta selfies är det mörkt ute. Och vid den här årstiden så är det alltid mörkt ute. Men sen så lärde Marcel mig, Marcel Gillander, han sa det, men den här är skitbra att sätta på vloggkameran om man har en legren, min trasig om jag ska laga den, och ha som vloggljus. Så tips, nu för jag vidare Marcels tips till alla andra youtubers, att köp en sån här, sen kan man sätta fast den här och alltid ha bra ljus. Ah, alltså den här halen har gått så bra. Fan. Gud vad äckligt. Vad orealistiskt den såg ut. Jag har beställt hem. Jag hoppas jag ingen dig som sitter på det här. Folk jag känner. Det är en. Nej men gud. Det är en låtsastunga. För jag tänkte att. Vågar jag stoppa den här budden. Att man kan typ så här. Skoja med folk med den här. Att man bara. Åh, jag har massa planer. Så ser ni den tunga så bara. Den här är jag taggad på. Stort är inte alltid bäst. If you know what I mean. Så att. Med det här. Det är inte hårklämd i alla fall. Okej. Okay. Ah! Ja! Det här ska jag använda ikväll. Oh my god, ni kommer bara, va? Vadå använda ikväll? Vad menar du? Har köpt en sexleksak? Nej, faktiskt inte! Okej. Man ska alltså klämma fast den här i bordet. Ja, det funkar ju. Nu ser inte ni helt.
Och sen ska jag liksom kunna sätta fast telefonen. Ah, vänta, det kanske är så den funkar. Ni kommer ihåg förra personen, det jag beställde för att hålla upp en kamera. Eller mobilen. Den här funkar ju 1000 gånger bättre. Och då kan jag sätta fast den så här. Och så jag går och lägger mig i sängen. Så kan jag liksom så här. Inte behöva still. Hålla i mobilen. Vad skönt, va? Jag orkar inte. Tjong, tjong. Vill ha fler Wish Charles? Kom ihåg, likea, kommentera, berätta att ni vill ha mer. Kommentera, vad ska jag köpa för någonting? Så ses vi i nästa video. Glöm inte, jag älskar er. Bye!